Och jag heter Jakob. Och jag heter Jonathan. Och jag heter Marcus. Och det här är Viktor, fast han är inte här. Vi fick ett uppdrag av en försäljare. Vi skulle kolla om mikrofibertrasorna verkligen var så bra som han sa. Han säger att de kan ta bort fläckar utan såpa, alltså med bara vatten. Då tänkte vi kolla om det verkligen stämde. Och nu har vi då kollat på fläckar av ketchup, smör och blyerts. Några vanliga fläckar i hemmet. Trasans första utmaning är intorkad ketchup på en vanlig bänkskiva. Nu ska vi se hur vi klarar det. Vatten. Personligen så tycker jag att den klarade ketchupen ganska bra. Nu går vi vidare till glasskivan. Jag tycker inte riktigt att den klarade riktigt lika bra, men den tog i alla fall bort det. Ja, nästa utmaning för trasan kommer vara att ta bort smörfläckar. Och fett är inte det enklaste att ta bort, så vi får ju se hur den klarar den utmaningen. Det verkar som att fettfläckarna gick bort ganska så bra. Och precis som ketchupfläckarna så ska även smörfläckarna fästas på en glasskiva. Ja, att få bort fläckarna helt från glasskivan är inte enkelt, men jag tycker att trasan klarar det ganska så bra ändå. Efter tråkiga lektioner är det lätt att bänken ser ut så här. Därför ska vi se hur trasan kan ta bort blyertsfläckar. Det gick inte så bra, men man fick i alla fall bort det mesta. Här var en konstig fläck. Vi kollar om trasan kan ta bort det. Det gick ju riktigt bra. Den mystiska fläcken blev eller tog bort den riktigt bra. Fast blyertsfläcken gick inte så bra att ta bort, därför får trasan en sexa. Ketchupfläckarna gick överlag ganska bra att ta bort, därför får trasan en femma. Ja, och smörfläckarna gick väldigt bra att få bort, så därför på en skala från 1 till 7 så ger jag trasan en 7.
We'll be right back.